bra eller dålig? Helt okej. Okej, vad kan man dra för slutsats här nu då? Fin kurva, en låta på hjulet. Lite åt det feta hållet. Det är lite mindre än vad den förra gav alltså. Mm. Ja. Men det här ser man väl blandningen och den är ungefär korrekt eller? Den är lite åt det feta. Lite åt det feta, det skulle varit 12 eller något sånt. 13. Ja, just det. Då är den under, då är den lite fet, just det. Ja, det är på 12,5 ungefär. Lite mindre huvudmanstycke. Skulle man kunna ha. Ja. Gött.